Hur pratar man med elever om deras sommarläsning när det kan se så olika ut? Lärarnas tidning var med när läsarambassadör Ann-Marie Körling mötte Eddie, 11 år. Kan du berätta om något som du har läst i sommar? Jag har läst mycket böcker faktiskt. Mm. Jag har läst Hobbiten, den var väldigt bra. Mm. Det är inte så mycket det man säger utan det är hur man säger det. Så att inte ha så mycket förutfattade meningar om eleven som läsare, det försöker jag nollställa hela tiden. Alltså att mitt förhållningssätt är här och nu och att jag är genuint nyfiken på hur du läser och vad du läser. Den här Hobbiten, heter den Hobbiten? Ja. Berätta, hur kom det sig att du valde den? Jag har sett filmen och jag tycker den var väldigt bra. Och jag tycker att boken var bättre faktiskt. Gjorde lite för många filmer. Jag tycker inte filmerna är så jättebra. Mm. Ja. Men då har du ju sett filmen och kan göra skillnad på boken och filmen. Vad tror du är skillnaden mellan bok och film? Att de drar ut på filmerna för mycket. Det är det. För att den är inte så jättelång. Boken och det är typ 3 filmer på 2,5 timmar och 3:e filmen är inte alls bra, den bara drar ut på typ de 20 sista sidorna, då drar de ut på det till en 2 timmar film och det är inte så jättebra. Nej. Men det var ändå filmen som fick dig att läsa boken. Ja, det var det. Och så fick du revidera dina tankar om boken, ja. Eller filmen. Ja. Mm. Var fick du tag i boken någonstans? Vi gick och köpte den på Knivbokhandeln. Mm-hmm. Var du med då? Ja, det var jag. Mm. Hittade du till hyllorna själv? Nej, jag fick och fråga. Och vem frågade du? Jag frågade han i kassan och sen var de bredvid kassan också. Är det sant? Ja. Så det var du bara så här, ta den där. Ja. Men gick du och frågade en bokhandlare? Ja. Jag nickar mycket. Försöker att inte värdera. Försöker vara nyfiken och berätta gärna mer om det. Att man liksom, du har läst den här boken i sommar. Hur kom det sig att du valde den? Jaha, gick du till bokhandlaren? Vad sa bokhandlaren? Hur hittade du till hyllan? Så att man går hela tiden ett steg liksom längre. Det är inte oviktigt att gå till en bokhandlare. Det är inte oviktigt att prata med en bokhandlare. Tänk att våga prata med en bokhandlare. Kanske första gången. Hur var du att vara i bok? Vill du gå tillbaka till bokhandeln? I den där Bilbo finns det kartor i den. Ja, i början. Hur läste du kartorna? Jag läser inte dem faktiskt. Nej. Jag brukar inte kolla på sånt. Nej, men de inleder boken. Har du med dig boken? Ja. Kan vi titta var det finns en karta? Eller var låg? Fanns det någon karta? Där, på baksidan finns det en karta. Har du tittat i den? Nej. Nej. Men om det är en karta sådär, varför tror du att de har en karta med? Jag vet faktiskt inte. Jag tror att det är för att ge en bättre förståelse. Mm. Eller något sånt. Mm. Jag vet inte riktigt. Men du behövde inte den? Nej, jag behövde inte den. Hur tänker man inom sig då? När de liksom, för de tar väl sig från platser till platser? Ja, det gör de. Och hur ser man platserna? Jag brukar ofta ha en väldigt, väldigt så här, speciell bild av hur allt ser ut. Och så när jag ser liksom, först när jag ser filmerna, då får jag ju den bilden liksom. Om man ser filmerna först. Men Harry Potter-böckerna läste jag ju först. Och sen såg jag filmerna. Och då tänkte jag liksom mer att då hade jag en speciell bild av vissa saker. Som boken hade gett dig då? Ja. Då stämde det överens med filmen? Inte alltid. Aha, vad var det för skillnader? Alltså jag vet inte riktigt. Jag har mer så färgglada bilder. Ah, färgglada bilder än vad filmen var? Ja, mina bilder jag får i huvudet är oftast mycket färgglada och annorlunda. Mm. Vilka färger då? Starka färger. Starka färger. Och i filmen är det dova? Det är lite dova. Första filmen är väldigt ljus. Ja. Medan de andra är mycket, mycket så här. De blir mörkare i fler filmer man ser. Mm. Är alla karaktärer lika tycker du i Harry Potter-film? Ja, de är väldigt, väldigt lika. Där har de liksom lyckats väldigt, väldigt bra. Mm. Om jag har läst boken och jag vet precis allt om den. Och jag har sett filmen och jag har sett så här. Det är inte jag som ska berätta om vad jag har läst. I så fall kan jag använda
det som att ställa frågor. Vad var skillnaden mellan bokens karaktärer och filmens karaktärer? Men om jag börjar prata om det, då har ju jag... Nej, det måste jag akta mig för. Det är väldigt lätt att göra det. Väldigt lätt att ta över. Så, och då tänker jag alltid så här, jag har en liten hatt i på min axel som säger, ja, vilken fråga ska du ställa nu? Varför då? Och hur mycket talutrymme har barnet? Så, och då är det så att jag tror att han säger att minska talutrymmet med från 80 till 30. Och ju äldre eleverna är så tenderar vi att prata mer, vilket också är intressant. Och då gäller det att om jag då ska ha ett talutrymme, vad gör jag med resten av tiden? Då måste jag lyssna och jag måste formulera frågor så att frågorna retar upp, engagerar och får den här personen att både bli bekräftad och utmanad. Jag frågade om kartorna och de hade jag inte tittat i. Men då kan man liksom, aha, berätta. Och det var ju en fråga för att jag själv, när jag läste samma bok, berättelse, så tittade jag jättemycket på kartorna. Så det där var ju en källa i min egen, mitt eget intresse för kartan där. Och han var inte där. Men då behöver jag inte släppa frågan, då kan jag bara anpassa den och formulera om den så här. Har du en karta inom dig när du läser? Och då får han berätta om det. Ja, men det, och min värld är mer färgglad. Då kommer det. Så att se till att liksom, ha lite koll på de där frågorna. Och, men det förhållningssättet är det viktigaste. Om du skulle få mig att läsa Hobbiten. Mm. Hur skulle du... Vad tror du skulle göra att jag ville läsa den? Alltså, eller bli nyfiken på den? Eller? Alltså det är kul att läsa den för den är väldigt gammal. Mm. Det är liksom... liksom få en förståelse för vad folk gillar förut. Aha. Förr i tiden liksom. När, ja, för folk har en annan, liksom böcker är väldigt mycket annorlunda om man läser den där. Den där boken är, den är väldigt, väldigt gammal om man läser den. Det märks att den är väldigt, väldigt gammal. Ja, då tänker du att språket är gammalt eller ja. Tiden den skrevs? Tiden den skrevs och språket, både och. Aha. Vad är det att läsa det språket då? Alltså det kan vara lite svårt för vissa kan jag tänka mig. Jag har inte så jättemycket problem med det. Men det beror lite på liksom. Jag läste Ture Sventon och den var inte alls bra. Och det var för att den är verkligen jättegammal. Den är ju yngre än Hobbiten. Hobbiten är ju äldre. Men den är bättre att läsa. Ture Sventon är verkligen jättegammal från 50-talet. Och nej, den är inte alls bra. Så... boken om Tolkiens bok är det språket är mer spännande då än det här i en som är närmare vår tid, är det så? Ja, alltså Hobbiten är väldigt, väldigt gammal. Mm. Men kan du känna att den åldras bättre än Ture Sventon på vissa sätt? Ah. Olika grejer åldras på olika sätt. Som, ja. Men det är ju sant. En del åldras och blir... En del är ju blir ju klassiker och en del blir inte det. Ture Sventon är en klassiker men jag kan ändå liksom, jag förstår att folk gillar den. Ja. Den är väldigt nostalgisk. Mm. Jag kan ändå tycka att den åldras lite sämre än Hobbit. Ja. Och Sagan om ringen och Harry Potter och alla de här. Och vad tror du det beror på? Det är ju en jättespännande fråga. Ture Sventon har aldrig blivit en film. Jag vet inte, kanske det. Mm. Intressant. Nu får jag tänka på jättemycket. Nu när sommaren är slut och vi har kanske gett eleverna en massa så här, ni måste ha läst de här eller ni måste ha läst de här, så är det, kommer det bli olika i mötet med de måstena. En del elever upplever inte det som måste och har läst alla och kanske mera än fler böcker än de som man har sagt. Men andra kommer kanske inte ha läst någon. Och då kan vi inte uppehålla oss vid de som inte är lästa. Utan samtalet måste ta sin början i berätta om något du har läst. Berätta om en tidningsartikel. Berätta om något du har läst på nätet. Berätta om textremsorna. Så att man aktiverar samtalet om läsandet.